Hej och välkommen till Prevents webbinarium Digital teknik utan krångel, från vision till verklighet. Det här webbinariet kommer att spelas in och läggas upp på prevent.se och då också vara textat till både svenska och engelska. Jag heter Erik Nordlund och jag är projektledare på Prevents utvecklingsavdelning. Och för dig som inte känner till Prevent så är det en organisation som drivs av arbetsmarknadens parter, det vill säga Svenskt Näringsliv, LO och PTK. Och vårt uppdrag det är att sprida information och kunskap och stötta arbetsplatser i arbetsmiljöfrågor. Och det gör vi bland annat som i det här webbinariet idag. Dagens ämne är ju som sagt digital teknik utan krångel, från vision till verklighet. Idag kommer vi försöka koppla ihop hur arbetsmiljön påverkas av utvecklingen av digitala system och hur de används och implementeras. Det finns många olika nivåer av teknik. Enklare IT, datorer och smartphones, appar och program, maskiner som är digitalt styrda, AI och robotar. Och många av oss, kanske de flesta, har erfarenheter av olika digitala system och verktyg, teknologier och maskiner. Både i arbetslivet och privat. Också erfarenheter av hur bra eller mindre bra de här självklara delarna i livet fungerar, interagerar, används och påverkar oss fysiskt såväl som kognitivt. Dagens gäster, de forskar inom det här området och vi ska prata mer med dem om hur vi behöver göra för att lyckas. Välkomna hit Jessica Lindblom och Beatrice Alenjung. Berätta, vad är det ni jobbar med? Tack så mycket Erik. Jag jobbar som lektor och är docent i människa-dator-interaktion vid Uppsala universitet. Och jag studerar mycket hur tekniken påverkar och inverkar oss att göra våra arbetsuppgifter. Jag har främst forskat inom tillverkningsindustrin och lantbruket, men också i tågsektorn och en del i vården. Och jag har också stort intresse att studera sociala robotar, som att ganska få av oss som har träffat en social robot. Så jag är intresserad av att se vilka förväntningar vi har på robotarna, hur vi tolkar dem. Men det övergripande målet är också att se hur ska vi interagera med olika typer av robotar på bästa sätt i olika situationer. Och för tillfället så är jag med i 4 olika forskningsprojekt som just handlar om IT och digitalisering och automation i arbetslivet. Och Beatrice? Ja, tack. Jag är biträdande professor i informationsteknologi vid Högskolan i Skövde. Och precis som Jessica så jobbar jag med IT-system och ur människans perspektiv. Och hur vi ska få all den digitala tekniken, IT-system, robotar att fungera för människor i de sammanhang människor befinner sig och man ska kunna utföra de arbetsuppgifter man har på ett bra sätt. Vill ni berätta lite om de resultaten som ni har sett av er forskning från industrin till exempel? Ja, just i industrin så har vi jobbat med införande av robotar på olika sätt. Och där har vi ju sett att det påverkar både den kognitiva arbetsmiljön men också den fysiska arbetsmiljön. Och det blir också väldigt tydligt att det är viktigt att fånga in hela det digitala arbetslandskapet. För det är ju så komplext för människor idag när man arbetar. Det är ju inte ett system vi använder utan det är många olika system som samverkar på olika sätt på ett komplext vis. Så att vikten att förstå den här helheten, att ta det sociotekniska perspektivet och se hur de här samverkar blir otroligt viktigt. Och för det handlar ju nu mycket om robotar och det digitala arbetslandskapet kring det. Kan man generalisera det och lägga det på andra delar av den digitala arbetsmiljön och digitala system? Hur kan man generalisera den kunskapen på något sätt? Ja, framförallt handlar det om hur man ska arbeta med det här. Och det skiljer sig ju egentligen inte åt vilken typ av teknik man använder. Utan det handlar ju om att vi ska ha en användarcentrerad process. Att vi måste också utgå från de människor som faktiskt ska använda systemen som påverkas av de här systemen. Och det handlar om att vi behöver förstå helheten. Och det är ju också oavsett om det är robotar eller andra system på ett kontor eller så. Då. Och också att betydelsen av samverkan. Det är inte en person som sitter med den kompetens som behövs för att ta fram ett fungerande IT-system. Utan vi behöver samverkan mellan en rad olika kompetenser. Teknisk kompetens, användarkompetens, organisatorisk kompetens och liknande.
Och jag tänker för att få ihop det här och också kunna få till bra system så kan ju riskhantering vara en viktig del i det. Och jag tänker mig att det är på något sätt lättare att riskhantera om det finns en fysisk robot på plats jämfört med ett vanligt IT-system som man kanske inte ser. Vad tänker ni kring det? Vad har ni sett där? Ja, det blir ju ganska tydligt att roboten ockuperar ju här och nu i rummet. Och sen när man ska interagera med en robot så kan man kanske ingen väntetid direkt, utan den kanske är på väg någonstans eller signalerar någonting man ska tolka. Och det här är ju faktiskt ganska bra, för att när robotarna kommer in så har man lagt mycket mer fokus på riskbedömningar och liknande. Och förhoppningsvis tar man med sig det in nu när man också tittar på den digitala arbetsmiljön i helheten då, det digitala arbetslandskapet. Så förhoppningsvis så för det med sig något positivt. Sen så är det ju så med robotar, det är ganska få av oss som har faktiskt jobbat med en robot eller faktiskt träffat en robot och interagerat med den. Så det finns ju också en nyhet, och då när det kommer någonting nytt så lägger man ofta mer energi på det. Men det är viktigt att få med sig helheten då i det digitala arbetslandskapet, för roboten är ju bara en del i det stora hela. Så arbetssätten är väldigt likartade. Ja. Ni nämner några olika begrepp kommer ju upp här när ni pratar, bland annat sociotekniskt perspektiv. Kan ni förklara lite vad det betyder? Ja, det begreppet har sin ursprung i forskning på efterkrigstidens gruvdrift i England. Och då man upptäckte att det var mycket mer effektivt att studera det sociotekniska tillsammans. Och med det betyder då att om man bara tittar på de mer hårda komponenterna med maskiner och driften och så vidare för sig, och sen tittar på arbetsprocesser, hur människor jobbar för sig, så får man ingen bra bild. Det blir som silosar. Och det här tankesättet slog igenom då, och det har nu kommit över till IT-industrin. Och det är ju väldigt bra, för 1 + 1 blir ju 3 om man tar med båda perspektiven. Det finns alltid en risk med silosar. Och exempel då, i en vanlig verksamhet är ofta att den hårdvaran och den tekniska kompetensen sitter ofta på en IT-avdelning eller liknande utvecklingsavdelning. Och de sociala frågorna kanske ofta sköts av en HR-avdelning. Och de har inte alltid naturliga mötesplatser och delar inte samma typ av språk. Så man behöver lägga tid på att de två pratar ihop sig för att få den bästa nyttan. Ja, för det här med silosar tror jag väldigt många kan känna igen sig i, att det blir så man organiserar upp sig, att man får vara medveten om det. Sen vet jag också att ni har använt begreppet användbarhet. Det är ett litet nytt begrepp för mig. Jag är mer van att använda till exempel användarvänlighet. Vad betyder själva begreppet användbarhet? Ja, användbarhet är ju det ord som vi föredrar, för att när man pratar också, inte minst i arbetssammanhang, men i privata sammanhang också, så vill vi ju att vi har användbara system. Och användbarhet, det består av flera olika delar. Och det handlar till exempel då om det som vi pratar om, ändamålsenlighet. Det vill säga att vi faktiskt ska kunna utföra de uppgifter. Vi ska kunna hitta den information vi faktiskt vill ha. Men det räcker ju inte att den informationen finns eller att de uppgifterna överhuvudtaget går att göra. Utan den behöver också vara effektivt. Det ska gå snabbt, enkelt och smidigt att utföra de här uppgifterna. Att hitta den här informationen man är ute efter. Sen behöver det också vara lätt att lära sig när man pratar om att det ska vara hög lärbarhet. Det ska inte ta flera veckor att behärska ett vanligt arbetsredskap. Sen handlar det också om att det ska vara säkert att använda. Dels handlar det om då att man ska undvika att människor faktiskt gör fel i systemet. Att designa på ett sådant sätt så att inte man genererar fel. Men människor gör ju fel, så ett system måste ju också då förstås stötta vid felhantering. Så att det både ska vara att man ska få hjälp med att upptäcka att oj, nu har det faktiskt gått snett här. Få hjälp med att diagnostisera vad är det som har blivit fel och hur kommer jag ur den här felsituationen. Och sen handlar det också om att det ska vara behagligt att använda. Sen har vi den term användarvänlighet som ofta kommer upp i de här sammanhangen. Vilket är ett lite mer fluffigt och vagt begrepp egentligen då. Och det kommer ifrån historiskt sett när man försökte efterlikna människa-människa kommunikation, när man försökte skapa samspel mellan människa och dator. För då tänkte man sig att när människor är vänliga mot varandra, då fungerar kommunikationen väl, och då försöker man då efterlikna det här, och därifrån den termen kommer då.
Okej, intressant att just vänlig är med i det ordet. Det är ju uppenbart, men jag har ju faktiskt inte tänkt på det själv. Men man vill väl ha ett vänligt system också. Och vi har ju ställt lite frågor till förbipasserande på stan utanför vårt kontor där vi frågade om deras användbarhet när det gäller deras digitala system och hur det är kopplat till deras digitala arbetsmiljö. Vilka olika digitala system och verktyg använder du på din arbetsplats? Jag använder mycket Microsoft 365. Vi har haft ett ärendehanteringssystem som har varit förlegat som nu har bytts ut som inte har med Microsoft att göra, men det heter Primster, ett CRM-system. Vi använder Outlook, men det är en del av så mycket den typen av digitala system, ska jag säga. Ja, det är en bokföringssystem, sen många videomöten med Google och Teams eller liknande. Jag använder mest Microsoft, mycket e-mail, Teams sitter man i, många möten. På senare tid har jag använt mycket AI, Copilot, men också ChatGPT är min bästa vän. Infomentor och Teams. Och hur många program och verktyg tror du att det är totalt? Det är svårt att säga, men som man använder något sån här regelbundet så skulle jag nog säga kanske max 10. Cirka 20 skulle jag säga. Ja. Så det är ganska många då. Ja. Hur påverkas er arbetsmiljö av alla de här olika systemen, skulle ni tro? Ja, men man blir väl kanske lite trött i huvudet av att hålla reda på alla. Men, Precis, det är väl det. Stress och många bollar i luften. Ganska mycket, helt klart. Vi blir ju rätt uppbundna av att tekniken fungerar. Och det är ju rätt ofta som någonting händer och då blir man ganska lamslagen, märker man. Det funkar bra för mig, så det är ibland kan det vara krångligt att det är mycket system och olika system och man måste lära sig lite. Jag hoppas och tror att jag blir mindre stressad och att jag känner att jag har de verktyg jag behöver för att göra det jag ska leverera. Det är klart att de påverkar, men man har inte så mycket alternativ direkt. Nej. Påverkar de positivt eller negativt eller både och? Nej, det är ju positivt. Om du tar som Teams till exempel, ett bra exempel, så är det... Ingen visste vad det fanns inte för 3 år sedan. Och nu sitter alla där flera timmar om dagen. Och det är väl mest positivt i alla fall. Ja, men när allting är välfungerande skulle jag väl säga att det påverkas positivt då, för det förenklar vardagen för mig. Förenklar att strukturera, förenklar ärendehantering och den typen av saker man håller på med. Så, ja. Har någon av er varit delaktiga i hur de här programmen används eller att ni har dem i jobbet? Inte jag. Inte jag heller. Nej. Det är någon annan som har tagit beslut om det. Ja. System har jag tagit fram så det räcker. Men då har det varit interna grejer. Alltså mycket som handlar om prishantering och den typen av grejer. De stora grejerna där är ju samma för alla. Så det är ju inte så mycket att påverka. Inte jag själv, men det är typ chef som bestämmer. Eller ibland kan det vara jag som bestämmer, för jag jobbar som konsult. Hur har du lärt dig hur du använder de här digitala programmen? Alltså jag brukar kallas för att du är inte direkt någon digital champion, brukar man säga till mig på jobbet. Men jag vet inte hur jag ska tolka det. Men jag tror att man mer och mer kommer in och ser att det här skapar ju liksom en frihet och en större flexibilitet. Ja. Att kunna jobba med lite olika typer av digitala verktyg. Det har ju liksom inte blivit någonting som man sätter vid sidan av, utan det blir mer en naturlig del i allt jobb man gör. Hur har du lärt dig att använda alla de här systemen då? Som Teams till exempel, som är så nytt. Ja, trial and error. Vad tror du om det? Ja, men de är inte komplicerat allt, så det är typ bara en små läroprocess. Så det är inte som Python eller typ svårare verktyg som jag behöver läsa igenom eller sånt. Så. Learning by doing skulle jag säga. Inte så mycket manualer eller utbildningar, utan mer testa mig fram. Till exempel när det är uppgifter så går jag in i Teams, jag kollar vart de är någonstans, jag lär mig liksom förstå hur appen fungerar. Ja. Lärarna visar också, om inte vi förstår så visar de hur det fungerar och så. Okej. Har det varit mycket eget ansvar att lära sig hur det funkar, eller har det varit en del av utbildningen? Alltså jag skulle nog säga att det är ganska mycket eget ansvar också. Liksom. Ja. Det är viktigt att du har koll på vad du ska göra inom
liksom skolan och så och i de apparna? Dels genom interna utbildningar, mycket genom learning by doing som så ofta är då helt enkelt något som är inarbetat och så får man bara rida på vågen och göra fel och lära sig den vägen då. Men på min arbetsplats så har vi lyckligtvis då ofta en intern utbildning när det kommer något nytt system eller när man börjar på arbetsplatsen, så att då har vi lärt oss den vägen. Det där var ett axplock på de intervjuer vi gjorde utanför vårt kontor inne i stan. Vad tänker du om de här svaren, Jessica? Nej, de var inte så förvånade. Känner igen mig väldigt mycket. Samtidigt så folk en del väldigt positiva, det har haft lite utmaningar. Men också, det känns ju som att många av de som intervjuades jobbar på kontor eller organisationer där man sitter i mycket möten och jobbar mycket kring det kan vi utgå ifrån. Dokumentation och liknande. Sen kan det finnas andra utmaningar i andra kontexter. Mm. Men det också kommer fram tydligt här att utbildning och lärande sker ju ganska ofta på egen hand. Och det känner vi också igen från vår tidigare forskning också. Vad gängse bilden i våra fält. Att mycket ansvar läggs på individerna. Och man kan ofta ha utbildningspass och så, men det som vi såg i vår industrikontext var att där jobbar folk skift. Alla kanske inte är möjligt att gå på alla utbildningstillfällen som ges, så man kanske glömmer bort eller någon var sjuk, att man alltid följer upp. Sen har vi alltid personalomsättning. Folk börjar, folk slutar. Så det blir alltid en ruljans på personal. Det finns ju alltid ett utbildningsbehov. Men den stora delen jag tycker man ska lägga vikt på, det är ju också det att vi lägger så mycket pengar på att köpa in ny teknik. De här nya systemen som nämns kostar ju en hel del. Men man tycker sen att det blir lite dyrt då att lägga pengar på utbildning och så vidare. Vilket är lite frustrerande från vårt håll. För att det kostar organisationen jättemycket om folk inte kan göra sitt arbete smidigt och effektivt som det är tänkt. Men också då att man kan känna sig lite så här nedstämd, som att men är jag inkompetent, klarar inte av det här. Men man kanske är jätteduktig på sitt jobb. Mm. Och då blir ju det här snarare ett hinder än ett stöd, de systemen som finns. Och det blir ju ingen bra situation alls. Ja, man kan ju tänka sig att det kan bli ganska mycket kognitiv belastning om man inte riktigt förstår eller kan använda ett system. Nej, och sen så då känner man, dels får man lägga krut på att förstå gränssnittet eller systemet istället för att lägga fokus på arbetsuppgifter. Många är också väldigt komplexa arbetsuppgifter och som vi också hörde här, många olika typer av system. Och då kan det vara olika inlogg, och det kan vara olika, man ska komma ihåg det, man ska byta lösenord. Man kan skriva in samma sak på olika sätt i olika system. Hur skriver man in datum, hur skriver man in kanske personnummer och liknande. Och det blir ju också, det gäller att komma ihåg det där och det blir ju en belastning. Hur gör ju det här systemet då? Vissa system kanske man använder en gång i kvartalet, en gång i månaden. Hur var det här nu? Så att vi behöver hela tiden uppdatera. Ja, för det var något som kanske inte kom fram på filmen. När vi stod där och hade de här dialogerna under reportaget så var det ju många som sa att men kanske varje dag att man använder 5-10 system, men per månad kanske avsevärt många fler. Just som du säger att det är någon gång per månad bara. Då måste det vara ännu svårare med den sällan användningen, tänker jag. Ja, det blir en större utmaning. Och ett sånt tecken kan man ju se när man går till en arbetsplats. Hur många sådana här gula små fusklappar sitter runt skärmen med inlogg och kom ihåg-listor. Vi kallar det för en lejonman. Ja, just det. Om det är mycket. Och det är också tecken på att här har man inte allt stöd som behövs. Nej. Och jag tänker, Beatrice, du pratade tidigare om användbarhet. Just det här att det är självlärande och så. Att man kanske utgår lite från det. Jag tänker, du nämnde att man köper in system för dyra pengar men man kanske inte sedan lägger pengar på utbildning. Jag tänker, kan inte det också vara ett omedvetet val? Alltså att man bara utgår ifrån att det ska gå av sig självt. Har ni sett någonting sånt? Att man liksom glömmer det? Jessica, vad säger du? Ja, absolut. Det gör man för att man har lagt så mycket energi på att kanske få det att funka. Det kanske varit en uppdatering. Man ska börja med ett system ett visst datum och så blir det framflyttat. Man märker att det inte kopplar upp sig med andra system man har. Och då blir det så mycket fokus att få det att komma igång. Så man kan faktiskt lätt glömma bort det. Och jag tror vi alla har varit med om att vi fått en systemuppdatering och det liksom händer inte så mycket. Men när vi tar till industrikontexten och det kommer in en robot som är någonting nytt, den rör på sig, den kanske kan köra på någon man skulle ha otur liksom, eller jobbar man jättemycket att det absolut inte ska hända. Och då blir det mycket mer fokus på de här frågorna för det är som nytt och den rör på sig och här och nu. Men då tycker jag också bra att man kan ta med hela den digitala arbetsmiljön och se över hur funkar det här som en helhet. För det är den vi faktiskt existerar i. Ja.
Och det låter återigen då som att det är lättare att hantera de fysiska arbetsmiljöriskerna än om det bara är kognitiva. Ja, för de syns ju inte lika väl. Nej. Men det betyder ju inte att de är mindre allvarliga, kanske snarare mer allvarliga för att det är svårare att upptäcka dem. Och vi har ju också mycket stressproblematik idag när man ser sjukskrivning och liknande. Och det kan vi kanske delvis också kopplas till att man ska hålla koll på mycket och många olika system kan bidra till att det känns utmanande. Jag tänkte en fråga här som vi ställde var ju hur många som har varit delaktiga i att liksom, de här systemen de har på sin arbetsplats används och så, samverkan och det. Och det var ju ingen egentligen någon kanske som svarade att de hade gjort det. Hur ser det ut där? Hur är samverkan och påverkan från medarbetarna i val av teknik? Det kan ju också vara att beslut fattas ganska ofta högre upp i men ibland kan det också komma ett behov från arbetstagaren att vi behöver den här typen. Som industrisammanhanget här då, så känner man att vi behöver hjälp. Vi har ganska mycket tunga lyft här. Och här skulle den här roboten kunna hjälpa oss med de bitarna till exempel. Eller vi gör mycket ensidiga arbetsuppgifter och så vidare. Så där finns ett behov. Men man är ibland ganska dålig på att kanske jobba med vilka behov har man. Både för individens roll men också för organisationer. Men likaså folk vill ju också vara duktiga på jobbet. Man vill själv förverkliga sig själv och kanske göra karriär. Och då ska vi också ha system som uppmanar till flexibilitet. Och man kan kanske göra saker på olika sätt. För vi kommer alltid ha folk på olika kompetensnivå både med IT-systemen och i yrkesutövningen. Jag tänkte varit inne på det här med hur system utvecklas. Att man gärna vill komma igång och bygga. Och jag har läst på lite innan vårt webbinarium och vi har också stämt av innan. Och då blir det ju tydligt att det finns ju tillräckligt med erfarenhet och det finns bra processer för hur man ska utveckla bra system och digitala verktyg. Och ändå verkar det som att man fallerar lite där. Vad tror ni det beror på? Det första tror jag beror på att man inte alltid har vetskap om att den kompetens som vi besitter inom människa-datorinteraktion och användarcentrerade synsätt faktiskt existerar. Många blir förvånade. Jaha. Och när vi har gjort utvärderingar säger folk, ja men vi känner igen oss, men vi hade inte orden och begreppen att förklara det. Men nu förstår vi känner igen oss precis vad ni pratar om. En annan del också, man vill gärna komma igång och bygga. Liksom det vill hända någonting, något konkret. Och då sitta kanske göra behovsanalyser och diskutera vad man har för mål med organisationen och studera olika arbetsprocesser och se vilka ska effektiviseras och hur och så vidare. Det känns liksom att det inte händer någonting. Och det kan vara lite utmanande då att man vill visa upp sig. Sen har vi mycket teknikcentrering idag. Vi vill ha mycket teknik. Så känns man är lite efter om man kanske inte jobbar med att ta fram eller implementera ny teknik på arbetsplatsen. Och sen är det också så att man har ofta ibland en okunskap om hur vissa arbetsprocesser faktiskt sker på jobbet. Många kan tro att men man gör nog så här och så här. Och det kan också utvecklare tro. Och vissa snarlika områden kan upplevas, tandvård och sjukvård, det är ungefär samma sak. Men det visar sig att det är två olika processer hur man jobbar med patienter och själva vårdflödet. Och det där ställer till sig en massa problem när man inte verkligen förstår vilka arbetsuppgifter man ska stötta och varför och hur man bör stötta dem på bästa sätt. Så man missar liksom ett steg att verkligen ta reda på hur primäranvändaren eller slutanvändaren faktiskt ska använda det här systemet? Ja, det hoppar man gärna över. Och det är riskfyllt att göra det i det långa loppet. Men kanske inte med flit utan för att man inte jag tror att, känner till den delen i processen och hur viktig den är. Och jag tror att det är många av oss som kan känna igen oss att man hamnar i system eller får arbetsverktyg som inte fungerar som man har tänkt sig. Så att vi ska fundera på om vi känner igen oss i den här situationen. Ja, då är vi alla här. Eva som är enhetschef. Hanna som är... Skyddsombud. Alltså på riktigt. Ja, såklart. Förlåt mig. Kamran som är utvecklare och Isabelle projektledare. Och det var ju de som fick i uppdrag att sjösätta det här projektet. Och sänka det. Då sätter vi igång tycker jag. Hörrni, förlåt. Alltså, det är bra om det här går fort för att jag måste verkligen fixa den här katastrofen. Katastrof? Ja, det har ju varit lite stressigt på IT. Det vet vi om. Lite dålig stämning har det varit. För att inte tala om användarna. Alltså, det är därför jag tänkte att vi kunde samlas och försöka gå till botten med vad som kan ha hänt. Du, det kan jag tala om för dig, min kära vän. Men lugn och fin. Alla
kommer att få komma till tals. Det återstår att se. Jag brukar aldrig få tala till punkt. Vi följde alla regler under hela processen. Okej, och vi hade tydliga instruktioner. Vi skulle gå på lägsta pris och inte kvalitet. Tack så mycket för det. Nu ska vi inte peka finger här. Ingen berättar för mig om det här nya systemet. Jag fick ingen chans att påverka det här ett endaste litet dugg. Va? Helt plötsligt så bara infördes det och så blev det kaos. Och det är så att du kan mycket om programmering, eller? Men alltså det fanns ingen tid. Om vi skulle blanda in allihop så hade vi aldrig hunnit. Hunnit vad då? Utveckla digitalversionen av Vasaskeppet, eller? Och det ligger faktiskt under mitt Vi hade ett Excel-ark med en tydlig tidsplan och en tydlig deadline. En hård deadline. Hörrni, det här är egentligen väldigt, väldigt simpelt. Okej? Som ni ser här så har vi fått köra rätt mycket hårdkodat för att lösa problemen med hanteringen av konfigurationsfiler och parametrar specifika för olika produktionsmiljöer. Och det fattar ju vem som helst att det gör att webbservice API blir odynamiskt. Det jag undrar är vem som kom på att göra om alla systemen samtidigt. Alltså, det är bara något som jag har tänkt på. Alltså allt är väldigt komplext och består av många olika rörliga delar. Ja, förutom i huvudet på de inblandade då, eller? Där har det stått still. Men hörni, snälla, alltså jag måste verkligen sticka nu. Det är en till server som har kraschat. Men snälla någon, vad ska vi göra? Nu måste du stanna i mötet. Jag stannar kvar. Hej! I mina öron så låter det som att ni borde haft det här mötet innan ni satte igång alltihop. Ja, om ni bara hade involverat Eva och Hanna här som faktiskt har en aning om vad som är användbara digitala lösningar för folk som jobbar med de här frågorna dagligen. Så kanske det hade kunnat ge någon värdefull information som Isabelle och Kamran här skulle kunna ta tillvara på. Istället för att göra paniklösningar baserade på gissningar. Ni borde syssla mer med sånt här. Jag måste dra vidare. Det är många som behöver mig. Adios, amigos. Ja, där försvann han. Ja, men hörni, då tycker jag att vi tar och blickar framåt. Så jag föreslår ett möte redan nästa vecka. Så om alla tar upp sina kalendrar ska vi synka lite datum. Men kalendrarna ligger väl i nya systemet, va? Som ligger nere. Känner du igen dig i den här situationen? Kan det bli så här på din arbetsplats ibland? Vad säger ni om det här filmklippet? Ja, man kan ju först tro att det är lite tillspetsat, vilket såklart det är. Men det finns ju forskning som visar att väldigt många utvecklingsprojekt varken håller tidsramar eller budgetramar. Och vad kan det bero på då? Vi har varit inne mycket på det. Det här att man inte pratar med varandra, olika silosar för sig. Man har inte en tydlig utvecklingsprocess som har en användarcentrerad ansats. Man har oklara förväntningar på varandra, vad man ska göra och vem som ska göra vad. Och likaså i en ordentligt användarcentrerad utvecklingsprocess då involverar man ju användarna. Och som vi nämnde tidigare, det kan ju upplevas som att det tar lite onödig tid och så vidare. Men ur ett kostnadseffektivt sätt så är det ju mycket lättare att ändra någonting tidigt på skisser och på papper. Det kostar ingenting, det är låga trösklar. Och det är också mycket billigare att ändra då. Så det lönar sig också att jobba på det sättet i långa loppet. Mm. Och det kanske är en given fråga, men vad har det här med arbetsmiljö att göra då? Ja, egentligen har det ju flera delar då. För dels arbetsmiljön faktiskt för de personerna som jobbar i det här projektet. För att det är ju, som vi såg i filmen, det är ju ingen som säkert mår bra i det här. Det är ju en jobbig situation. Men sen så påverkar det naturligtvis också de personer som ska använda det här systemet. Att man inte har tagit hänsyn till primäranvändarna från start. Man har inte haft en samverkan som behövdes i tidigt skede när man förstod varandra. Vad är det faktiskt behov som finns? Vad är det som användarna faktiskt gör och behöver kunna utföra? Så att lyfta det igen, att det krävs ju här då en användarcentrerad process och att man verkligen förstår
primäranvändarna när man ska gå in i den här utvecklingsprocessen. Så att det blir ett bra system så att det inte hamnar i det diket som de hade här på den här filmen. Då. Och där känns det också som att utvecklingsarbete av ett system och hur man ständigt ska förbättra arbetsmiljön i den här samsnurran med samverkan som en viktig del i det ligger ganska nära varandra egentligen. Det är 2 processer som båda strävar efter en högre kvalitet egentligen. Ja, absolut. Och så är det ju nu att IT-systemen, de är så en integrerad del av vår arbetsmiljö så att arbetsmiljöarbetet, det systematiska arbetsmiljöarbetet och utvecklingsprocesserna, de måste ju följas åt helt enkelt. Ja, intressant. Och det har kommit upp det här med liksom primäranvändare och vilka man ska involvera och ni nämner samverkan, inte bara utifrån ett arbetsmiljöperspektiv utan just också för att hitta rätt i utvecklingsprocessen. Varför är det så viktigt att fånga upp primäranvändarna? Vi trycker lite på det extra. Jo, dels så har ju primäranvändarna, de är experter på att utföra arbetet. Och det är de som faktiskt gör det grundläggande jobbet som ska då kanske ge vinst eller effektivitet eller ett mervärde för samhället. Och där behöver man studera dem på riktigt, vad de faktiskt gör. Och det kan man faktiskt främst bara göra på arbetet när de jobbar. För att en person som har den kompetensen har väldigt svårt att uttrycka vad den faktiskt gör. Mycket blir automatiserat. Så om du har lärt dig köra bil, först kan du tänka på allting du gör. Men sen när du blir duktig och skicklig, då går det bara av sig självt. Ja, nu. Och det är samma sak när du jobbar. Och det gäller att komma åt den som man kallar för tyst kunskap. Och få med de bitarna hos primäranvändarna. För det är liksom grunden för att kunna utveckla organisationens mål och vilka behov man har av det nya systemet. Just det, om man tar det med bilkörning. Jag tänker den som har kört bil väldigt länge är ju jättebra på att köra bil men kan inte beskriva det. Nej, precis det. Och det som kallas för tyst kunskap. Ja. Och det besitter folk med yrkesskicklighet. Och man har olika behov i olika delar av en verksamhet. Men då verkar det ganska uppenbart då att det här är ett vanligt misstag man gör, att man inte fångar upp primäranvändaren. Men hur identifierar man då vilka de är? Jag tänker att på en arbetsplats kan det finnas väldigt många olika positioner och arbetare. Ja, och det är faktiskt, man får faktiskt gå ut. Och oavsett vilken användarcentrerad systemutvecklingsprocessmodell man använder så börjar det alltid med att förstå kontexten och förstå de som arbetar där. Och idag har vi ibland också ganska komplicerade system så det kan vara ganska olika primäranvändare. Om vi tar en tandvårdsklinik till exempel. Vi har tandläkare, vi har tandhygienister, vi har tandsköterskor, vi har specialisttandskköterskor och vi har också receptionister. Och de tillsammans är ju primäranvändare av ett system eller flera system. Men de har olika roller i det, olika behov i det systemet. Och dels behöver vi studera hur de faktiskt gör arbetet på sitt ställe men också följa arbetsprocessen, flödet genom organisationen. Kanske från att patienten kommer tills att den lämnar. Och här kan vi också vara så att man gör en arbetsuppgift som kanske tar emot patienten. Kanske man måste vara inne i flera olika system och sen är man inte med längre där. Och sen så händer det en massa saker på vägen och sen träffar man patienten när den ska gå därifrån. Och det är ofta ganska upppackat så vi bör dels förstå processerna här och nu för varje enskild primäranvändare men också hur det bidrar till organisationen. Så det gäller att vara på plats och lyssna in och faktiskt nästan prya lite som de här rollerna. Också ställa frågor. Också se hur jobbet faktiskt görs. För att när det inte funkar, då hittar folk på lösningar. För alla vill göra ett bra jobb för de flesta gånger. Och då gör man olika omvägar i systemet. Man gör så här istället. Då kan jag lura det här systemet. Då kommer jag vidare så jag kan göra mitt jobb. Och de bitarna är viktiga att få med. Vi ska prata om att man ska göra en slags rollbeskrivning. Så här ska jobbet utföras på pappret. Och sen så hur man jobbar i praktiken. Och de brukar diffa ibland. Och det gäller att hitta de bitarna. Och då kan man börja jobba målbilder och vilka visioner har vi framåt. Då vad vi vill uppnå både för primäranvändarna men också organisationen då, som helhet. Och jag tänker att i er forskning så har ni fått med primäranvändarna. Men hur får ni med dem? För jag tänker då ska de ju, jag tänker att det tar tid från deras arbetsuppgift och liksom man ska ha en villighet att vara delaktig och så. Hur får ni med dem? Först måste man ju då få klartext från högre ledning att det är okej att vara på arbetsplatsen. Och också det. Men vi kan se att man pryar då. Och folk brukar vara väldigt så här att någon vill lyssna på mig och ni är intresserade av vad jag gör.
Och man ställer frågor och då blir det ju ett ökat intresse för folk vill gärna bli sedda. Och då går man runt och tittar och man behöver ju inte vara där jättelänge men man får en förståelse också att diskutera med andra för det handlar ju också om den forskning vi gör att faktiskt tolka vad de säger och omsätta det de säger till att men vad gör vi med den här informationen till utvecklingssystemet? Det betyder ju inte att användarna ska bestämma allt utan vi måste förstå vilka behov de har och hjälpa dem att sätta ord på det. Och sen då diskutera lösningar löpande med en samverkan med dem. Just det. Så mer samverkan och så, som vi har varit inne på så påverkar det arbetsmiljön. Nu har vi varit inne på processen, man har primäranvändarna med på spåret. På vilka sätt kan arbetsmiljön påverkas då? Vilka problem kan man se, Beatrice? Ja, om vi tittar på det vi har tittat på med robotar i arbetsmiljön så kan man ju se att om man för in robotar så händer det ganska mycket i arbetsmiljön. Vi pratar om att det påverkar på lite olika sätt. Dels har vi att vi ska samexistera. Det blir fler fysiska agenter i det samma miljö där vi rör oss då. Och ju fler agenter i ett rum, om det är människor eller robotar som rör sig, som utför saker, så påverkas vi utav detta. Vi behöver ta hänsyn till vart de andra agenterna i rummet är och så då. Och de kanske låter och de gör olika saker. Sen kan det handla om att vi har ett direkt samspel med de här robotarna. Att vi behöver interagera, vi behöver kommunicera till roboten, att roboten behöver förstå vad vi gör. Och här ser vi också ett behov av, som vi har tittat på i vår forskning, att försöka förutse vad roboten ska göra. Att man kan se att nu är den på väg att göra någonting. På samma sätt som roboten behöver kunna förutse vad människan är på väg att göra. Så att det inte ska hända någonting där då. Och sen finns det ytterligare en nivå. Det är när vi har direkt samarbete mellan människa och robot. Vilket är ju en komplicerat sätt. Det vill säga att vi har en delad arbetsuppgift som vi ska utföra tillsammans. Att om vi ska flytta ett bord så har roboten en del i bordet och människan den andra delen i bordet. Och så tillsammans gör man detta, vilket är en komplicerat sätt att arbeta. Då. Så vi ser ju att det här på så många nivåer påverkar arbetsmiljön. Då. Och när vi har tittat på och utvärderat vad som har hänt i arbetsmiljön så ser vi ju att det här då påverkar både den fysiska arbetsmiljön men också den kognitiva arbetsmiljön. Om vi har några exempel på då vad som har skett i den fysiska arbetsmiljön så har det påverkat till exempel att det har blivit ansträngande fysiska eller ergonomiska positioner när man ska interagera, när man ska samspela med roboten. Och man har ibland kanske fysiskt behövt flytta roboten. Och det har hänt en del saker då. Jag har också sett ibland då att det har varit svårt för roboten då att kunna anpassa bra till den enskilda människans fysiska behov. Då. Har man behov av att sitta ner eller kan man stå upp och interagera, kan spela stor roll. Eller andra former av preferenser. En del är korta, en del är långa, vilket påverkar då när vi har en fysisk agent, en fysisk robot att jobba med. Då. Men vi ser också då hur det påverkar den kognitiva arbetsmiljön. Och det blir en ökad kognitiv belastning. När det blir flera robotar, agenter då, som rör sig i det här rummet så är det mer saker att ta hänsyn till. Fler saker som rör sig och där vi heller inte riktigt lika vana vid att faktiskt avläsa då, robotar. Som vi är mycket mer vana vid att avläsa andra människor. Det är vi ganska snabba på att avläsa om en människa vrider lite på huvudet så ser man att den är på väg kanske att byta riktning. Då. Men vi ser också att det har blivit problem till exempel med oklar återkoppling. Att man som användare i relation till den här roboten har svårt att förstå. Har jag verkligen gjort rätt nu? Och det kan också skapa en osäkerhet såklart. Då. Men också att det har varit i viss mån då oklar processstatus.
Så man vet inte vad är nu den här roboten på väg att göra, är den på väg att starta, har den gått fel, vart i processen är det här, vilket skapar också en viss osäkerhet. Så det finns många saker som händer när man för in robotar som exempel på digital teknik här då. Och jag tänker som i reportaget när vi intervjuar folk utanför vårt kontor också, att man har väldigt många olika program och de pratar ju om det här att den stressen som blir att hålla koll på allt, och vi var inne på det tidigare också, att det känns som att där finns det likheter utifrån den forskningen kring robotar i industrin också då. Och du nämner mycket kring det här med förståelse, att det tar mycket av vår kognitiva kapacitet. Verkligen, så är det. Vad kan man göra då för att förhindra att arbetsmiljöproblem uppstår när man för in ny teknik? Ja, det handlar ju egentligen både om hur man arbetar i utvecklingsprocessen när man utvecklar IT-system, robotar eller vad det nu kan vara. Men också såklart hur man hanterar det när man köper in och ska införa det på en arbetsplats. Det är ju lite två olika processer men samma sorts fokus man behöver ha egentligen då. Så det handlar ju om dels att vi måste förstå människan i det här, användaren i det här. Alltså vilka är det som ska använda, som vi har pratat om tidigare. Men inte bara det, utan vilka är det som faktiskt berörs. Så är det en säljare som använder det här och har en kund, så påverkas ju också kunden av systemets förmåga att ge säljaren den information som den ska ha. Då. Och behöver förstå då vilka egenskaper och behov har de här användargrupperna. Men det räcker ju inte att fånga upp detta, utan man måste också förstå då de uppgifter som människor har. Och om det vi tar exempel med robotar igen, så måste man förstå då vilket syfte ska den här roboten faktiskt utföra. Vad är det som den ska uppfylla? Vilka mål finns? Vilka uppgifter ska roboten utföra? Vilka uppgifter ska människan utföra? För det handlar ju inte bara om heller att våra IT-system eller roboten ska ta allt det roliga. Och så kvar blir de tråkiga uppgifterna till människan. För då skapar man heller inget värde på sitt arbete. Då. Och hur är alla de här uppgifterna relaterade till varandra? Sen handlar det om att förstå sammanhanget. Den fysiska kontexten. Är det en trång miljö? Är det en bullrig miljö? Är det kallt? Är det varmt? Hur ser den sociala kontexten ut? Är det många andra personer involverade i det här sammanhanget? Och hur ser den här arbetskontexten ut? Är det tidskritiskt till exempel, eller kan man ta bättre tid på sig? Så det handlar om att vi måste förstå den här komplexa helheten. Så det här är ju inte en lätt sak att göra, utan där måste vi ägna tid och kraft åt att förstå de här sakerna. Då. Jag tänker att där har vi samsnurran igen med alla de stegen, och att man kanske får ta det steg för steg också och inte göra allting på en gång, utan att det får bli en process, precis som arbetsmiljöarbetet är. Du som har anmält dig till dagens webbinarium har ju haft möjlighet att svara på några frågor när du anmälde dig. Så jag tänkte jag skulle redovisa korta svaret där. Har du tillräcklig kompetens för att kunna använda de digitala verktyg som du använder i ditt arbete? Och då har knappt 70% svarat ja på det. Och den uppföljande frågan var, har du fått utbildning i de digitala system och verktyg som du arbetar vid? Och då är det alltså drygt 50% som svarar nej på det. Några korta reflektioner kring dem. Kanske inte är så förvånande. Nej. Särskilt inte utbildningsfrågan, den vi pratar ganska mycket om. Att det är ofta den som släpar efter. Och att man också gör det systematiskt. För folk kommer och går på ett arbete, olika behov och nya system kommer. Så man blir aldrig färdig riktigt med utbildning. Nej, det är ju så. Och vi ska avsluta dagens webbinarium med några tittarfrågor som har kommit in vid anmälning också. Så då tänkte jag börja ställa första frågan här. Vad ser ni är framgångsfaktorer för att få arbetsgivare att ställa krav på användbarhet när de beställer digitala arbetsredskap? Beatrice? Ja, det är såklart väldigt viktigt att ställa tydliga användbarhetskrav. Och det är viktigt att de blir konkreta och påtagliga vad det här innebär. Så att man till exempel kan ställa ett krav att
det ska ta max 30 sekunder för en säljare att identifiera svaret på den fråga som en kund har. Då blir det väldigt påtagligt. Istället för att bara låta användbarhet vara någon slags gull eller liksom estetik. Vilka färger ska man välja eller så då. Sen handlar det också om att visa att användbarhet faktiskt gör skillnad. Och gärna att kunna ha siffror på att det gör skillnad. Man kan jämföra 2 olika system och se hur lång tid tar det att identifiera den här informationen eller vilket av de här systemen ger oss faktiskt bäst underlag för att fatta beslut på. Så att det blir konkret. Och jag tänker också att där kan ju samverkan komma in också och hur medarbetarna kan hjälpa till att påverka valen av system. Med tanke på primäranvändarna och så också. Absolut. Nästa fråga. Hur kan man använda det systematiska arbetsmiljöarbetet och OSA på den digitala arbetsmiljön? Jessica? Jag skulle säga att den digitala arbetsmiljön kan man se som en egen kategori utöver OSA och den fysiska arbetsmiljön. Men man ser också tydliga överlapp, för de här hänger ju ihop. Den digitala arbetsmiljön påverkar ju både samarbete och det kognitiva, men också de fysiska delarna, både kropp och knopp. Och när man tittar då på de här systemen ska de ju anpassa sig efter människan och inte tvärtom, att vi ska behöva anpassa oss efter systemen. Vi har vissa fysiska möjligheter och begränsningar, också vissa mentala begränsningar och möjligheter. Tänka på dem. Också systemen ska stödja verksamheten och de enskilda arbetsuppgifterna som utförs i den här verksamheten, så man kan skapa att både ska vara effektivt och smidigt, men också ett mervärde för det man kanske tillverkar eller producerar. Tekniken ska funka. Det ska vara bildskärmar, det ska vara system som pratar med varandra, det ska vara lättillgängligt. Och det ska finnas också utrustning till alla som behöver utrustningen. Och sen också i den tid vi lever nu, när man kan vara ständigt uppkopplad, det är också viktigt att tänka på att man har tydliga ramar för när kanske man skickar mejl till varandra, när förväntas man svara. Så man har pratat igenom hur vi ska ha på vår arbetsplats med sådana förväntningar också, de bitarna. Och jag tycker det är viktigt att trycka på att det här handlar mycket om att vi ska ha en socialt hållbar digital arbetsmiljö. Vi ska orka jobba länge. Man glömmer ofta bort den sociala hållbarheten. Och den digitala arbetsmiljön är ju helheten, de här olika systemen i det digitala arbetslandskapet. Och det behöver man ta hänsyn till. Så egentligen bara försöka få in det här systematiska arbetsmiljöarbetet även i de här arbetsredskapen och processerna. Ja, de är en del av det. Ja. Sista frågan då. Jag är mest nyfiken på hur man får till bra processer vid introduktion av nya system och vid systemövergångar. Bra tips på do's and don'ts. Nu finns det tyvärr inget färdigt recept för hur man skulle göra detta. Men jag skulle säga att alltså, grundinsikten man behöver ha, det är ju att för alla människor är det otroligt obehagligt att känna sig att man inte har full kompetens, att man inte har kontroll över en situation. Och det kan det ju bli när man får hit ett nytt IT-system. Så man går från att vara fullt kompetent till att man inte riktigt känner sig kompetent längre. Och det skapar en osäkerhet och man kanske känner sig dum inför kollegor, klienter, patienter, kunder, vad det nu kan vara. Så att det handlar ju också om att ge utrymme för medarbetare att återerövra den här kompetensen och känslan utav säkerhet. Det är ju väldigt viktigt. Sen så handlar det också om att i den egna organisationen lära sig utav det man har gjort tidigare. Man har med all säkerhet gjort implementationer tidigare. Vissa har varit framgångsrika. Vad var det som gjorde att de gick riktigt bra? Och sen fanns det gånger där det kanske inte gick fullt så bra. Vad var det för saker som hände då? Vad var det vi gjorde för fel då? Så att man har detta lärandet i organisationen. Sen skulle jag vilja skicka med en tredje sak. Och det är ju också att låta medarbetarna faktiskt vara delaktiga även i den här delen. Att de får tala om vad behövs för att de ska lära sig detta på bästa sätt. Handlar det om att man behöver ha en workshop? Eller handlar det om att man behöver ha inspelat filmmaterial? Eller vad är det för slags stöd man behöver ha? Så delaktighet och samverkan även där. Ja. Det var sista frågan från tittarna. Jessica, Beatrice, tusen tack för att ni har varit med idag och spridit er kunskap i det här komplexa ämnet. Tack. Tack så mycket.
Vad mycket vi har fått med oss idag, och på prevent.se kan du läsa mer om digital arbetsmiljö. Där har vi samlat material som checklistor, stöd och tips. Och du kan scanna QR-koden som kommer upp alldeles strax för att komma rätt. Dagens webbinarium det spelas in och kommer att textas på både svenska och engelska. Och när det är klart läggs det upp på sidan för våra webbinarier. Men det var allt vi hade att bjuda på idag i dagens webbinarium. Jag hoppas du har fått nya insikter och kunskaper att ta med dig hem. Tack för idag. Hej då!